Då ska vi lösa den andra ekvationen här. och Jag gör på samma sätt. Multiplicerar alla termer i första parentesen med andra parentesen. Då får jag här x i kvadrat minus sex stycken x. Minus x och sen minus ett multiplicerat med minus sex blir plus sex. Sen har jag lika med och där får vi då 12 adderat med 4 x adderat med tre stycken x Adderat med x i kvadrat. Sen ska jag subtrahera med 5 stycken x. Sådär. Jag ser här x i kvadrat och x i kvadrat. Så de tar ut varandra. Och så sen har jag minus 6x, minus x. Det blir minus 7 stycken x. Adderat med 6. Är lika med 12. Ingen annan. Så 12 här. Sen har jag 4x adderat med 3x. 4 plus 3, det blir 7. Sedan ska jag dra bort 5, så det blir plus 2 stycken x, sådär. Så då ser jag var någonstans har det, det största positiva värdet, och det är här. Så då tar jag och adderar 7 stycken x här. Jag adderar 7 stycken x där. Så då får jag en 6 kvar på vänster sidan och på höger sidan har jag 12 adderat med 9 stycken x. Sedan då subtraherar jag 12 från båda sidor, sådär. Så då får jag minus 6 där är lika med 9 stycken x där. Jag dividerar med 9 på båda sidor så får jag minus 6 niondelar är lika med x. Både 6 och 9 går att dela med 3, så jag kan förkorta det här bråket. Så jag får minus 2 tredjedelar är lika med x. Så där har jag mitt svar.